Tja, snubbar, och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2 Race med Elias. Jajamän. Bra igång timen direkt här nu. Och, Gud, jag fick en bubbla i halsen direkt. Ja, jag fick också en bubbla i halsen direkt. Jag harklade mig så här innan inspelningen började, så kände jag direkt när jag bara jajamän, så bara jajamän. Jajamän, vad fan. Vänta, vad fick vi? Sorry. Jag blev Luigi, jag var det varenda gång. Just det, förra gången så var du Luigi och ändå. Flyga mot oss? Nej. Jag var blockad av dig. Jag tror att man skulle ta den där. Nu kommer min... Vad fan? Ja, det är en till stjärna här. Ja, men här är för fan målet. Nej, jag ville ha... Åh! Oh! Oh! Okej, okay, jag fick i alla fall... Ja, det var lång, jag hade lång tid på mig där, kändes det som. Ja, det kändes som att det var extra lång tid. Alltså. Fast jag sa... Någon frame ifrån. Ja, jag sa ju här i målet ganska långt innan jag tog det. Alltså. Så det kan vara det som fick det att kännas värre. Liksom. Mm. Men då fick du ett halvt poäng där. Du tog ingen one-up, va? Nej, jag fick bara vanna på Polen där för att jag tog toppen. Men fick jag in. Poison panic, det låter inte bra. Det låter som det här vattnet som är poison. Liksom. Mm, exakt. Ja, jag hatar det. Ja, oh, fy fan. Ja, oh, du Luigi igen. Ja, jag är så. Okej, vi kommer säkert risa. Ta det lugnt. Oh! Oh! Är det mushroom? Oh, dude. Oh, det risade. Ja, det risar och jag kan inte komma ut nu, så att du gör on your own. Ja. Nej, den går upp hit och sen går den ner. Okej. Okay. Ja, då kommer jag att smara igen. Men du har lite tid på det också. Timern är avsnabb. Jag märkte det. Alltså, jag älskar hur lite lag det är när det är bara du och jag som kör. Nu gick jag ner en pipe här. Jag har ingen aning om det är bra. Jag går tillbaka. Oh, vad jävlar. Jag vet inte vart jag ska. Målet är här. Okej, så pipen var säkert en shortcut från något annat. Nej! Vadå? Fy fan. Jag var långt ifrån det. Fan, det tog bra alltså. Lite mer. Alltså, det är fortfarande relativt. Det är bara ett halvpoäng ifrån. Ja, men jag håller med om att det är jävligt gött när det är helt clean. Eller väg. Mm. Nej, exakt. Det är så jävla nice. Okej, en bra bana nu då. En bra bana, ingen pusselbana. En enkel, simpel versus-bana nu liksom. Och så är jag Luigi. Jajamän. Det var kan man du förlora som fan. Boss rush, ja det var en väldigt bra bana alltså, för fan. Så en equalizer-bana helt enkelt. Ja, exakt. Vad tror du finns i alla de här? Ja, man får väl så välja power-up. Jag vill ha en sån. Okej, okay, jag vill ha den här. Woo! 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 Här upp. Ja, fan, det är en till boss. Vem kunde anat? Nice. Let's go. Okej, okay, man kanske ska ta lite så här. Ja, men vad fan gör? Nej, du fick en bara en sån. Du bara gav mig allt i hela världen. Nej, vad fan. Måste vi döda med bomber? Vad jobbigt. Verkar så. Nej, men han kastar ju bomber som dödar bomberna. Han kastar bomber som dödar bomberna. Ja, för han kastar iväg de jag som han har. Så. Jag dog med. Nu är det race tillbaka dit. Fast... Det är ju en checkpoint. Ja, men däremot har han resettats nu än. Jag tror det. Vi får se till att aldrig dö på det sättet liksom. Man kan inte hoppa på honom. Nej, inte på stora Bowser. Nej, vad fan, så hoppar han ner precis då. Alltså vilken douche. Dog du? Ja. Då måste jag överleva då alltså. Men jag lever nu. Nej, du
Är du tillbaka? Ja! Jag tror jag han. Ja, jag tror. Men fan att han kastar. Och sen sprutar han eld på två olika håll. Ja, alltså han är en jävla douche. Okej, här igen. Jag var tvungen att offra den här. En del av mig vill typ dö så jag kan... Wow. Nej, så dog han precis när jag dog. Nej, och det finns bara en sån. Jag tror du har vunnit den där. Aha. Nej, den till checkpoint. Men hur kommer jag upp dit utan the power of flight? Ja, det är bara bra. Det är om du släpper ner den. Oh. Nej. Men du kan unloada. Ja, du hade en till också. Annars hade du kunnat unloada också. Men vad var det här? Vad fan? Oh, någon kommer kunna cheata detta. Jag dog direkt. Någon kommer kunna bara klämma sig igenom honom och sen vara klar. Jag vill bara ha eld så att om du dör så kan jag bara... Ja, oh, just det. Eller så dör du. Jag vill ha det skal. Alltså bara klämma sig igenom blir ju svårt. Fast, Oh, shit, du inte dog av den elden? Jag trodde jag dog också. Jag var helt förvirrad. Så jag blev såhär. Jag kan din secret of the ninth dragon. Nej, jag landade på en eld. Nej, så slog jag till. Åh, jävlar. Jag fattar. Jag har ingen aning om hans HP är på, eller om den bara resetar. Nej, jag dog. Ja, nu kommer den resetta. Jag säger. Ja. Jag hann komma ut innan. Sätt Nej, men jag landar på en eld varenda gång. Så, nu fick jag en sån här hjälm i alla fall. Oh! Nej, kan du sluta? God! Ja! Oh, att du inte dog där är ju imponerande. Jag stod så jävla där och han bara svammade. Han behövde bara ta typ ett steg. Det var det att han alltid backade. Han tog aldrig ett steg framåt. Ja, han hade tagit ett enda steg framåt där ut. Det är fortfarande jävligt lika rakt. 1,5 och 2. Exakt, det är liksom fortfarande väldigt jämnt. Vi har alltid legat ett halvt poäng emellan varandra. Än så länge. Ja. Mm. Men det kommer förändras nu. Du låter konfident i dina Donkey Kong Junior skills. Nu är det faktiskt Luigi igen också. Åh, man kan toppa in den. Ja. Åh, det är en hel sån här arkad grej. Man måste kunna sina arkad skills liksom. Nej. Jaha, okej, tror jag. Wow! Alltså, dör jag själv. Jag känner till mig igen de här vana. Oh. Nej, du tog det. Du, nej, det är svårt är det. Är det? Och sen kommer det såna fina... Oh! Cheata system. Ja, det var typ ingenting ändå. Okej, okay. Jag var tvungen att hoppa ner där för annars skulle jag ha dött. What the crap? Åh, där kom det en sån! Nej, jag dog! Alltså... Jag vet, de där är riktigt jobbiga. Fan, jag hoppas de får magsyra. Åh, det där hoppet där är slabbigt alltså. Är det slabbigt? Ja. Nej, det är därför jag inte borde använda joysticken, för det gör att klättra svårare. Woo! Vad fan håller du på med?
Jag gillar att det finns två som inte är nej! Jag studsade på hans bob. Kan någon bara hälla i han i lavan alltså? Nej. Ja, det är sant. Det är typ den enda som lever. Fan. Nej, måste vi börja från början? Ja, varenda gång jag behövt det här. Vad du sa för privilegier att leva. Jag är såhär, hur vågar jag vara så här inte dålig och död? Ja, vi fan. Men hallå, jag får slå om den där. Hur vågar du vara? Jag vänta på de här. Fast nu respawnar de där. För att vi båda dog. Ja. En av dem i alla fall. Ah! Okej, okay, så. Ja, du tar hand om biffen först liksom. Mm. Och så den här jävla lugna låten också. Som att ingenting är farligt. Åh, oh, okay, jag klarar det för jag använde D-padden den här gången. Checkpoint. Åh, oh, nej, det blir värre. Va? Oh, det är low gravity. Jag var inte beredd på det här, alltså. Det blir ännu värre än detta. Alltså detta ja, är det... inte så himla dåligt ens, men... Okej, okay, det här var inte så farligt. Det är bara as mycket grejer man måste hålla koll på. Nej, men skojar du med? Alltså... Den där snubben. Den där snubben. Okej, okay, så. Jag hoppas du förlorar all tid. Ska jag upp eller ner? Okej, okay, checkpoint. Ge mig checkpointen bara. Och sen ska jag upp. Ja, den P-dörr tror jag. Holy moly macaroni. Alltså, det är gott. Så du måste vara snabb. Jag älskar macaroni. Jag är fast. Jag har varit softlocked. What? Eller nej, jag kan dö. Jag kan dö. Det är lugnt. Det fanns en eldboll som dödade mig. Ah, okej, okay. Jag tror man ska dö. Alltså, man... ska... Eller, det kan... Eller för sig, i singleplay kan man inte göra. Nej, i singleplay kan du inte göra det, men du kan göra det i multiplayer. Men, hur funkar det här då? Eller ska jag kasta upp grejer där? Ja, i multiplayer kommer ju det här typ funka, men det kommer ta väldigt lång tid, så du har tid på dig. Ah, nu fattar jag. Det är springs här jag ska plocka upp. Ta med mig upp. Åh, oh, gud, det här är... Alltså, kan den här snubben bara sluta vara dum, alltså? Ah, jag dog. Gud, okej, okay, den här delen alltså... är svår. Jag har gjort exakt samma misstag 3 gånger i raken. Den snubben, när han landar på marken så landar han inte direkt under. Han landar snett så att jag hela tiden går in i han från sidan. Och det går liksom inte att undvika bara för att mitt logiskt tänkande är bara jag ska bara landa precis under där jag slog honom. Men nej, så vill han inte fungera. Han är dum i huvudet. Okej, jag hoppas du stannar här i hur länge som helst. Det kommer jag nog göra för det här. Så, okej. Okay. Holy crap. Det är nog bättre för mig att göra det här icke-legit, tror jag. Nu. Nej, jag måste göra om första. Snälla, okej, okay, 3 av 5 nu. Det här är inte rättvist. Nej, så var den blomma där. Åh, gud. Okej, okay, jag är där nu. Eller jag är här nu. Vad fan är det här för jävla skit? Ja, det är lite emellan. Ja, man kan hoppa upp där, eller? Åh, det är så nära. Ja, men... Ha, jag tror de har blivit resettade igen. Vänta. Är den här omöjlig att göra eller? Okej, den är där borta nu. Det är lugnt. Nej, du. Fan. Ha, jag spanar i alla fall här nu. That is nice. Ah, jag vet varför den slutar funka. Okej. Okay. Nu, den här är brutal att göra i singleplayer. Där jag är nu. Som tur var, borde det här funka nu? Ah, för fan alltså. Eller? Hinner du?
Ja, fan jag. Nej, det är kört nu tror jag. Kanske inte, jag har kanske... Tur. Det går inte bra för mig. Okej, nu kommer jag hinna tror jag. För nu dör jag först. Och sen gick den på den. Okej, nu borde jag hinna. Gå in i dörren! Oh, det är en minut kvar på klockan. Ja. Yes, och one-ups. Nej! Oj, alltså gud, det där sista rummet var brutalt, verkligen. Och jag klarade bara en halv poäng också. Titta, nu är det inte en halv poäng ifrån oss längre. Jag prediktade rätt. Nej, och du fick en one-up just. Ja, jag sa one-up. Fan. För en av FS klarade var bara för att jag kunde, för att det var online och jag kunde dö utan att hela grejen resettades. Annars måste man göra allt på ett försök. Det hade jag Elias, du säger att du cheatar. Alltså, okay. Nej, det är online. Det är ju inte fusk online. Då ska vi se om du lyckas med den här Tropical Jungle Act 3. Ja då. En till sån här bana. Ja, just det. Nej! Jag landade precis på den. One-up. Ge mig one-upen. Okej, jag dog, men jag ville ha one-upen. Okej, så jag har i alla fall försäkrat en halv poäng. Fan. Crap, nu ser det ut som att du har fart. Nej, jag missade hoppet. Så jag dog nästan. Checkpoint. Okej, jag är över. Nej, jag dog precis innan checkpointen. Ja, nu kommer det vara en sån här. Okej, bra. Jag hoppas du blir stunlockad där och fastnar. Ja, den är aslång så. Fan. Jag hoppades på att den ska vara snabb. Okej, jag kommer. Okej, nu fick jag checkpointen i alla fall. Däremot tror jag att jag inte hinner komma ifatt. Att du är rätt långt före. Oh! Den blir för långsam. För jag vill ju komma ifatt. Checkpoints! Nice! Okej, det är inte... Det är boss. Okej, det är boss. Equalizer, kom igen. Okej, vad fan är det som händer? Varför jag är helt dum i huvudet? Ta den här jäveln. Jag studsade inte på badringen. Nej! Ja, nu blir det nog ännu svårare för mig om det inte är ännu mer equalizers. Ja, det hoppas jag inte, för det här är fan segt nog. Alltså gud, och jag måste göra om hela den här grejen. Alltså att jag missade badringen där är riktigt illa. Det är bra att du missar badringar och sånt. Jag vill göra varannan här, men jag vågar inte. Okej, jag har nyckeln. Crap. Come on nu. En one-up också. Nej, ingen one-up. Men jag fick en one-up. Du fick en one-up, ja. Det är den som är svider. För att nu betyder det att du fortfarande ligger före. Exakt, så att... Fast nu är det återigen en halv. Exakt, så vinner du bara och jag inte får någonting, då vinner du ändå. Ja. Tropical. Nej, jag behöver bara få en one-up, så har jag försäkrat att det blir, att jag inte förlorar i alla fall direkt. Mm, det är sant. Och nu är det en minut kvar, vilket betyder att det här är förmodligen sista månaden. Mm. Däremot får du one-up och vinst, då har du någonting. Mm. Shit, det är anyone's game typ. Ett halvt gör inte så mycket. Nej. Japansk bana, det är... Oh, crap. Jag tänker hoppa över. Nej! Nej! Fan! Hade jag nu... nu måste jag vänta. Crap. Jag trodde jag skulle nå till den. Det var så nära. Okej, okay, över. Fast det är fler.
Fast ja, den här är så långsam. Men den där kan inte vara så svår heller. Nej! Den hoppar ju innan! Jag kunde inte komma upp på den. Jag måste göra om allt. Okay. Då har jag en chans. Det är långt från över. Ja, den hoppade för mig med det. Ja, då var det kört för mig. Så den där är nog lite klurig. Crab, som man gör om hela första gången. Ja. Ja, den är segen. Det var för att den laddas väl in tidigare någonting i. Nej, jag kan inte. Nej. Fast nu hoppar den ju inte till. Fan. Jag hade nog kunnat klara den. Hoppas hon hoppar för tidigt för dig. Nej, men den hoppar för tidigt. Jag har ett knep, ja, jag tror jag. Vänta. Jag provade ett knep, men jag knepade inte tillräckligt mycket. Aha. Men jag tror att om du knepar så kommer du nog klara den här gången. Okej, jag plockade upp. Wow, jag knepade så fan! Fan. Nu tror jag nog att det kan vara milt kört. Jag vet inte hur lång den här banan är. Okej, det är en pipe. Snälla. Ohohoho! Ah, fan. Nej, jag skjuter upp den där. Vänta. Ah, fan, jag vill ju ha den. Ja, ah, det var en one-up. Ja, det var en one-up. Ah, men du nice. Hade vunnit i vilket fall. Ja, ah, just det. Jag hade gjort det. Fan, det är sekt där. Så det jag gjorde var att jag stannade till lite på de första. Alltså, precis innan det hoppet stannade jag till för att ändra cykeln. Ja. Ah. Och jag tänkte, men jag gör bara ett extra litet skutt så borde det vara tillräckligt. Men nej, det var det inte. Hade jag väntat i typ 2 sekunder till och sen gått, då hade det funkat. Ja, för min taktik var att ladda in den tidigare. Så jag försökte vara så långt till höger som möjligt för att få den att ladda in tidigare. Ja. Så att den hinner åka ner, liksom. Och det fungerade precis vad det är. Alltså det var exakt, det såg ut som att jag inte skulle kunna komma upp på den. Men jag lyckades ändå, typ. Exakt, men det var exakt det jag gjorde. Alltså jag laddade in den och lät den gå så att jag skulle kunna landa på väg ner. Men det var typ precis att jag inte kunde. För jag var typ jämnbredd med den, men inte tillräckligt för att kunna studsa. Mm. Så. Men, ja. Du vann. Tack så mycket. Jag vill tacka Elias för att du lät mig vinna. Jag vet att du aldrig hade gjort det annars. Ja, tack så mycket till alla som har kollat. Vad tänkte du säga? Jag säger på så här, för att det ska finnas en vinnare så måste det finnas en förlorare. Så det är därför jag... Ja, exakt. Det är teamwork. Ja. Ja, tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp, prenumerera, allting så här. Så här ser nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.